allihopa. Ett kort meddelande från mig och alla som jobbar med partiet Knapptryckarna, Folkets röst. Vi har ju sedan en tid på knapptryckarna.se en opinionsbildande röstmotor. Och den kommer att vara byggd, den skarpa som kommer inom kort, som ska gälla som folkomröstningar. Den kommer att vara säker på så sätt att den inte kommer att kunna påverkas av robotar eller AI eller maskiner, maskinell påverkan. Och det kommer heller inte att vara möjligt att rösta från samma ställen flera gånger, utan det blir en röst per individ eller möjligtvis två röster om det är två olika personer med olika abonnemang eller vad man nu kan säga, men i samma hushåll så är de ju också individer. Vi har jätteduktigt folk som jobbar med det här just nu. Det är precis principfärdigt. Det återstår en liten policyfråga hur identifieringen av individerna, exakt vilken teknik vi ska använda. Men som sagt, maskinell påverkan är redan uteslutet. Och då är det lite intressant att vi la upp den här frågan: ska vi gå med i NATO? Ja eller nej? Och där är resultatet just nu för närvarande 80% nej. Och då undrar man vad politikerna har att säga om detta. Är det så populärt att vara moderat och vilja gå med i NATO klart och tydligt? Kanske inte när folket tycker 80% nej. Det var det lilla jag hade för idag, men gå gärna in på knapptryckarna.se och prova att rösta fram. Och där kan man även se resultaten givetvis. Och det här är ju intressant. Och jag kan säga också att några av de här rösterna i just NATO-omröstningen, eller många av dem, det finns representerat andra röstande som rösterna kommer ifrån andra NATO-länder som redan är med, som röstar nej. Det kanske är så att de är visa av erfarenheten i det här medlemskapet, jag vet inte. Men det här är ju en tanke och en idé och ett projekt som går ut på att återta folkets röst. Folkets vilja ska råda i alla de viktiga frågorna. Vi ska inte låta några dårfinka för att de har blivit invalda i parlamentet, 349 stycken, tycka åt oss. För de tycker inte som vi. I 9 av 10 fall gör de inte det. Och det är märkligt. Så, folkviljan, direktdemokrati, det är vad man kan rösta på. Det vill säga rösta på er själva kommande val. Rösta knapptryckarna. Det var en kortis. Ha det bra.